I would be happy to stay in Bali then. But it's been so nice with Pepe to get to know her and to love her. Lite annan vinkel. Kan man säga, vi är inte allra högst upp. Man kan, ja, det är någon som byggt ett stort hus. Så kan man klättra upp där uppe också. Man vill, borde man rimligtvis se ännu mindre eftersom det är mer luftföroreningar mellan där man står själva stan. Här går den här bergbanan. I think you've done that before.